Okej, välkomna ska ni vara ihop och tervetuloa i det här presentationstillfället för Hamnvägen från Vasa Passport utåt förbi centrum. Jag heter Anders Östergård, jag är direktör för ansvarsområdet trafik och infrastruktur i NTM-centralen i södra Östergötland. Jag själv har inte deltagit så mycket i den här planeringen, men att det har folk anställda för att göra. Så det här. Men jag önskar er hjärtligt välkomna och hoppas på livlig diskussion. Det finns ritningar mer detaljerade än förra gången, så det här, vi har som mera svar på detaljfrågor än vi har haft tidigare. Jag lämnar ordet till Marko Järvelä från Vasas stad. Tack Anders. Jag heter Marko Järvelä, arbetar som sektordirektör på Vasas stad. Nimeni on Markku Järvelä ja työskentelen Vaasan kaupungilla toimialajohtajana. Jag vill också önska er alla välkomna hit till Sundom skola. Liksom Anders berättade att vi har här ikväll informationstillfälle gällande Vasa Hamnvägens planering. Det andra gången nu, första gången var vi där i Solf skola och nu här. Eli tervetuloa kaikki tänne informaatiotilaisuuteen Sundomin koululle, joka koskettaa tätä satamatien suunnittelua. Olemme nyt toisen kerran koolla ja ensimmäinen kerta oli siellä Sulvan koululla. Ajattelin tässä ihan muutaman asian nostaa tästä kokonaisuudesta oikeastaan tähän asiaan liittyy vähän ulkopuoleltakin, mutta ensinnäkin tähän asiaan liittyvä yksi juttu on tuo Vaasan meriväylän leventämishanke, joka on tuolla työn alla, tai sanotaanko, että sitä leventämistä valmistellaan parhaillaan. Senhän piti toteutua jo tämän vuoden kesän aikana, mutta jouduttiin siirtämään eteenpäin, koska ei ollut riittävästi kilpailua ja hinta nousi liian korkeaksi. Alltså, jag kan konstatera att Vasa sjöfartsledens breddning är en viktig projekt också på trakten och det borde vara färdigt redan idag, men att man måste flytta det framåt därför att det var inte riktigt bra konkurrenstillfälle och staten beslutade tillsammans med Vasa stad att vi ska förverkliga det under nästa sommaren. Toinen asia, mikä on tosi tärkeä ja liittyy tähän kokonaisuuteen, on tuolla toisessa päässä, eli tämä Gigavaasa-alueen kehittyminen. Ja varmaan olette seuranneet ja nähneet, että siellä alkaa olla hankkeita sellaisessa vaiheessa, että voidaan odotella investointipäätöksiä. Siellä on ympäristölupaa lainvoimaisena ja tiettyjä rahoitukseen liittyviä päätöksiä on jo saatu, mutta niitä vielä myöskin odotellaan. Alltså den andra viktig frågan, den andra ändan, då finns det Gigavaasa-området som där finns vissa företag som har fått miljötillstånd som är färdiga och finansieringsbeslut också. Men att man också väntar andra finansieringsfrågor som gäller statens beslut och det kommer troligen under årsskiftet, början av nästa året. Tässä ehkä tähän hankkeeseen liittyviin asioihin muutama näkökulma. Tästä hankkeesta oikeastaan itse on mielellään haluaisin kuulla tosiaan nyt, miten tämä hanke on edennyt ja minkälaisia teknisiä ratkaisuja tässä on nyt noussut esille ja mitä muutoksia on tehty, että mielenkiinnolla kuuntelen tuota esitystä, mikä tässä kohtaa nousee esille. Toinen ehkä semmoinen kysymys, mitä haluaisin jollakin tavalla kuulla tässä illan aikana, että mitä me kunnat voimme tehdä, että tämä hanke voi lähteä sitten tästä eteenpäin niin kuin hyvällä rytmillä ja kuinka saadaan suunnitelmat hyväksyttyä. Alltså jag tycker det är intressanta frågor gällande det här själva planeringen. Hurdana tekniska frågor har man fått eller har man gjort under planeringsprocess och hurdana ändringar har man gjort också. Vissa förändringar ser jag, men att
jag väntar hur man berättar gällande det. Och jag vill också höra hur vi som kommunerna kan hjälpa till att staten får framåt den här hela processen efter kvällen. Nyt ehkä annetaan seuraavaksi sana Rurik Alberille, Mustasaaren kunnanjohtajalle. Ole hyvä, varsågod. Ja, tack. Kiitos. Man ska tydligen hålla den här mikrofonen väldigt nära för att det ska höras. Rurik Alberg heter jag, också kommundirektör i Korsholm, vid Mustasaaren kunnanjohtaja, nimi on Rurik Alberg. Vi har träffats många av er här tidigare redan i fråga om det här projektet och det är helt klart att det har, i synnerhet på Korsholms sida, så det har funnits mycket motstånd. Eli varsinkin Mustasaaren puolella on ollut paljon vastustusta ja tänään varmasti kuullaan vielä mielipiteitä siitäkin. Men jag kan också säga att det finns, när det är frågan att vad tycker Korsholm egentligen om det här, så det finns den här åsikten som jag just nämnde, men så finns det också en annan åsikt i kommunen. Och den som bygger på det att om man lyckas liksom koppla ihop då, på det sättet Fågelberget, batteriområde, Vikby-Martoisvägen och det här, så börjar det se lite annorlunda ut. Att då har man en helhet som går runt hela stadsregionen. Och då så finns det kanske en slags växande förståelse för en sån slags tanke. Eli kun kysytään paljon meiltä, että mitä mieltä Mustasaaren kunta on tästä hankkeesta, niin on paljon vastustusta, kuten tässä aiemmin jo sanoin, mutta on myös heräämässä sellainen mielipide, että jos katsotaan kokonaisuutena sillä tavalla, että Lintuvuoren alueelta päästäisiin tuonne Martoisiin ja sieltä eteenpäin akkualueelle ja sieltä sitten niin kuin tätä satamatietä pitkin, niin sellainen niin kuin ymmärrys on heräämässä, että jos niin kuin tällainen kokonaisuus toteutuu, niin se avaa niin kuin, ihan niin kuin eri tavalla ja se johtaa myös niin kuin pohjoisesta tulevaa liikennettä niin kuin sitä tietä pitkin sitten satamaan. Men det är ju det att det här är ju enormt stora projekt i så fall och så många år som vi pratar om att det är ju så. Men det som jag tänkte på just med de här kartorna, och jag tror att jag sa det på förra mötet också, eli just kun katsotaan näitä karttoja, niin kannattaa tuijottaa hyvin tarkkaan. Alltså det lönar sig att stirra riktigt noga på de här kartorna och det kan man väl säga med en viss erfarenhet. Att när vi planerade då Smedsby omfartsväg så alltså nu gjorde vi vissa missar, måste jag säga. Där liksom detaljerna ska kunna bli lite bättre. Och ni kanske kommer ihåg där för kanske det var i 2 år sedan så klagade man i Vörå över det att för det i Övis så fanns det inte tillräckliga accelerationsfiler då ut på riks 8. Och sånt här så kanske man missar. Liksom att kommer man smidigt ut på vägen eller inte. Eli nämä yksityiskohdat voi olla aivan ratkaisevia monelle henkilölle. Et varmasti tämä tuottaa myös ongelmia joillekin, mutta voi myös lieventää, jos keksii näitä hyviä ratkaisuja. Så det är viktigt. Sen bara några ord om det som Markku här redan sa om de här stora projekten. Att vi lever i en ganska märkvärdig tid här nu. Att det känns som att vi har liksom ett fönster som är 5 år stort. Och antingen så hoppar man in genom det där fönstret eller så hoppar man inte in genom fönstret. Och det är den här gröna omställningen. Och det som vi ju redan ser är ju att det här Hitachi har gjort ett jättestort beslut och har ett bygglov som har vunnit laga kraft i Vikby. Vi diskuterar också med Shanshan hela tiden och det ser faktiskt rätt bra ut, måste jag säga. Och klart att det finns mycket frågetecken ännu. Men vi måste också som region ta oss i att hur klarar vi oss och på något sätt bemöta de här frågorna och ha olika planer. Eli tässä tapahtuu hyvin isoja asioita nyt yhteiskunnassa ja maailmalla, Suomessa ja varsinkin täällä Pohjanmaalla, kun on isoja hankkeita, Hitachi, ehkä Shanshan, ehkä joitakin muita. Ja tämä on niin kuin alueen uudistumista monella tavalla ja tämä on nyt osa sitä pohdintaa, mitä täällä tehdään. Mutta ehkä näillä sanoilla, kanske med de här orden, så ska jag överräcka. Det var Janne som Ponsimaa som ska ta över ordet här. Och han har ju hjälpt oss med provbelysningen
rätt låt så. Vi har nått ett projekt i alla fall här tidigare. Tack. Kiitos. Valitettavasti minun ruotsin kieli ei ole noin hyvä kuin Ruurikin, eli joudumme nyt sitten tässä Mikon kanssa yhdessä vetämään tämän puheenvuoron. Mä oon Janne Ponsimaa Etelä-Pohjanmaan ELY-keskuksesta ja siellä yksikön päällikkönä ja tässä hankkeessa olen sitten projektipäällikkönä edustan tilaajaa. Niin kuin Ruuri äsken tuossa sanoi, niin palataan noin detalleihin myöhemmin. Mä lyhyesti kerron vähän siitä valintaprosessista, joka viime kerralla herätti aika paljon keskustelua. Mutta tässä tietysti aika on rajallinen, että ihan lyhyesti sitä avaan. Mutta katsokaa tosiaan noita suunnitelmia, niin ollaan niitä tehty varmasti, mitä palautteita on saatu, niin saatu paremmaksi niitä suunnitelmia ja koko ajan sitä parannetaan. Eli kyllä niillä vaikutusta tietysti on palautteella, mitä saadaan, niin jos vaan pystytään ne huomioimaan, niin kaikki huomioon. Alltså han heter Janne Ponsimaa och jobbar i ELY-centralen som projektchef i det här planeringsprojektet från ELY-centralens, eller NTM-centralens sida. Och han kommer att presentera den här utarbetandet av utredningsplanen och sammandrag av alternativens val här i planeringen. Men han påpekade också att det är viktigt att ni tittar noga på kartorna, så som Rurik sa det här tidigare. Och kanske ni kommer att konstatera efter det att ni lämnar era synpunkter har tagits i beaktande i många ställen, kanske inte i alla möjliga ställen, men att det är i alla fall värd att sen kommentera och lämna respons efter den här presentationen. Sieltä vissiin Sari vaihtelee dioja sitten, kun minulla oli vähän eri sivu täällä äsken, niin katsotaan sitä. Eli ihan lyhyesti tässä, mikä tämä yleissuunnitteluun valittu vaihtoehto niin meni. Eli tämä oikeastaan kerrottiin jo viime kerralla teille. Eli hyvä selostus valmistui vuonna 2016 ja tuo valinta tehtiin sitten kesäkuussa 2023, eli viime vuoden kesäkuussa. Ja siinä pohjana oli tietysti nämä hyvä selostus, joka on oleellinen asia. Ja sitten yksi iso asia, mikä tänä päivänä hankkeelle tehdään, joka tuossa on koodattuna, on tämä hankearviointi, joka me laadittiin näistä vaihtoehdoista 2022 vuonna. Sitten lisäksi tietysti on muitakin asiakirjoja ja raportteja, jotka sitten on lueskeltu tarkkaan läpi ja todettu, että näissäkään sitten ei tullut mitään sellaista esille, että tätä vaihtoehtoa ei olisi voitu valita. Eli siellä on Mustasaaren kunnan raportti vaikutusten arvioinnista satamatien rakentamiseksi Vaasan Vaskiluotoon ja sitten myös Reijer Patteri teki oman hyvä-selostuksensa Kaun tehtaan rakentamiseksi Vaasaan. Ja yksi tietenkin oleellinen asia tässä on se, että tämäkin vaihtoehto on maakuntakaavoissa ollut mukana ja myös yleiskaavoissa molemmilla kunnilla, sekä Vaasan kaupungilla että Mustasaaren kunnalla. Eli siinä mielessä kunnatkin ovat sitä sen sitten huomioineet jo kaavoituksessaan ja osaksi kuitenkin näitä on ollut sitten päivittää. Eli maakuntakaava on nyt ollut nähtävillä ja käsittääkseni Mustasaaren kunta on nyt sitten yleiskaavoitusta käynnistelemässä. Eli siellä oli tällainen, nämä vaihtoehdot sekä Fladan että Viikpyy esitetty niin molemmat tällaisina vaihtoehtoisina yhteystarpeina, joka on sitten kaavamerkintänä todettu, että se olisi riittävä, niin sitä täytyy sitten päivittää tämän yleissuunnitelman pohjalta. Alltså, det här alternativet presenterades en gång redan i senaste presentationsmöte, infomöte här, där i Solf skola. Och här ser ni alla alternativ som tidigare har blivit undersökta. Och MKB-utredningen blev färdig 2016 och val av alternativet fattades beslut år 2023. Och då var
där i bakgrunden finns också uppdateringen av MKB-rapporten och det som var bakom det. Och naturligtvis också många andra rapporter och utredningar inom området. Till exempel Korsholms kommuns rapport, konsekvensbedömningen för eventuellt byggande av en hamnvägg i Vasklot i Vasa, samt sen de MKB-utredningar som gäller Akkuområdet där bakom flygfältet. Alla de här utredningar eller alternativa lösningar, närmast Vikby och det här Fladan-alternativen har varit väl med i planläggningen i båda kommuner, och också i landskapsplanen har man tagit beaktande dessa lösningar. Dels och Korsholms kommun har även inlett uppdatering av generalplaneringen för de här områdena så småningom, så att de här lösningarna har varit ganska länge med i planläggningen. Och nu blir det ännu noggrannare med tiden. Sen verran tuossa katsoin, että tuo kartta ilmeisesti ei näkynyt ihan yhtä hyvin kuin täällä näytöllä, mutta siinä on kuitenkin nuo vaihtoehdot. No lyhyesti tästä hankearvioinnista, mitä se tarkoittaa? Tässä on, se on varsin kattava asiakirja, hyvin lyhyesti koottu näitä asioita, mitä siellä huomioidaan, mutta siitä löytyy tuolta internetistä, jos haluaa tähän asiaan tutustua, niin enemmänkin tietoa. Mä lähden näitä kaikkia tästä lukemaan, te osaatte kaikki varmasti lukea, niin näette, että mitä asioita siellä niin kuin pääsääntöisesti huomioidaan, mutta siinä niin kuin avataan nämä hankkeet kyllä varsin kattavasti ja eri näkökulmat otetaan huomioon, kun sitä hankearviointia laaditaan. En lähde tosiaan näitä sen tarkemmin lukemaan. Alltså projektbedömningen är en process som ingår i sådana här planeringsprocesser. Och Janne berättade att den här projektbedömningen är en väldigt täckande utredning av konsekvenser och speciellt ekonomiska och olika konsekvenser i projekten. Han kommer inte att i noggrannhet gå igenom det här, men ni kan läsa från tavlan där att vilka delar ingår där, och det kan också bekantas noggrannare i nätet sen. Tietysti voi vielä tästä mainita, että tuo hyötykustannussuhde ja hyötykustannusanalyysi näissä eri vaihtoehdoilla, niin se on se, niin se tärkeä asia siihen, mitä siitä sitten on lopputuloksia. Kanske den viktigaste saken är det att man försöker jämföra nyttan och kostnader med varandra, och den här nyttosiffran borde vara mera än ett, att det är lönsamhetstal är väl den här rätta termen. Det är det väsentligaste resultat i den här projektbedömningen. No tässä vielä siitä hieman lisää. Eli tosiaan noin 60 sivua kaiken kaikkiaan tuli tästä hankkeesta hankearvioinnin pituudeksi. Ja siellä tosiaan näiden eri vertailuvaihtojen välinen ero ja HK-suhde eli hyötykustannussuhde. Jos periaatteessa jos se on yli 1, on hankerahamääräisten vaikutusten osalta kannattava, mutta toisaalta pitää muistaa, että jos se jää alle sen 1, niin se ei tarkoita sitä, että se olisi kannattamaton. Niissä nyt ei aina kaikkia vaikutuksia voida huomioida, ja sitten kuitenkin se tulevaisuus, niin se antaa kyllä mahdollisuuksia tällaiselle väylälle huomattavasti enempäänkin ehkä, mitä tässä vaiheessa pystytään edes arvailemaan. Ja toisaalta on niinkin, että jos se on yli 1, niin sekään ei välttämättä ole. Että tämä nyt on kuitenkin jonkunlainen asiakirja, millä saadaan ne hankkeet vaihtoehdot samalle viivalle, että mitä on ne kustannukset, mitä silloin on arvioitu, ja niiden tuomat hyödyt yhteiskunnalle.
Alltså den här projektbedömningsrapporten är drygt 60 sidor lång och där jämförs som sagt alla de här olika alternativa linjedragningar och där framkommer den här lönsamhetskalkylen och om den visar att lönsamheten är över 1,0 så är det lönsamt, men ibland kan det vara också så att lönsamhetstalet är under 1,0 och därtill kan det ändå bli förverkligad den här vägen. Det finns också många olika saker som påverkar saken. Den här projektbedömningen är bara en sak i helheten. En väg kan medföra så här stora möjligheter för området. Alla de kan inte tas med i den här projektbedömningen. Ja vielä tästä sen verran tästä hankearvioinnin hyötykustannussuhteesta, niin meillä täällä rannikolla tahtoo nuo pohjaolosuhteet olla aika haastavia, jotka sitten nostaa omalta osaltaan rakentamiskustannuksia ja sillä tavalla näitä meidän hankkeita tahtoo sitten painaa ehkä vähän kannattamattomammaksi kuin tuolla muualla päin Suomessa, mutta tietysti sitä infraa täälläkin tarvitaan. En sak som är speciellt här i Österbottensområdet är det att grundförhållandena här är väldigt dåliga ofta. Vi har tjocka, mjuka lerlager under vägen och det krävs mycket kostnader att göra det här grundförstärkningar och därför de äter den här lönsamheten ofta bort i vårt område och det måste tas i beaktande också när man jämför våra projekt till det projekt i övriga landet. No joo, sitten tämä oikeastaan tämä tärkein silloin viime kerralla, kun näitä ulkoa vähän muistelin, että kun kysyttiin tätä asiaa, että kun nämä vaihtoehdot laitettiin silloin rinnakkain, kun sitä valintaa tehtiin ja hankearvioinnista saatiin sitten lukuja. Ja tuossa nyt ensinnäkin vasemmalla näkyy kaikista näistä eri vaihtoehdoista niiden silloinen arvioitu kustannusarvio, joka pitää muistaa, että nyt kun aina mennään tarkempaan suunnitteluun, niin se tulee joka tapauksessa muuttumaan, kun saadaan lisätietoja, mutta ne on tietenkin siinä vaiheessa laitettu mahdollisimman hyvin rinnakkain ja niillä tiedoilla, mitkä on ollut käytettävissä. Ja tästä nyt tietysti voidaan havaita, että tuo keskustatunneli, kaupunginselkä erityisesti, niin ne on uuden kalliita vaihtoehtoja olleet ja sitten tuo hyötykustannussuhde on melko alhainen kummassakin, eli 0,1 ja 0,16. Eli tässä niin kuin oikeastaan tämä Viikpyy nousee kyllä kirkkaasti näistä, että myös se, että Viikpyy vaihtoehdossa oli niin kuin ehkä parhaiten myös sitä vaiheittain toteuttamisen mahdollisuutta. Eli se on tänä päivänä aika iso juttu, että voidaan sitten kun suunnitellaan joku hanke, niin toteuttaa sitä vaiheittain, jos yhteiskunnalla ei heti ole rahoitusta osoittaa siihen koko kokonaisuuteen, niin esimerkiksi voidaan ajatella, että tie rakennetaan ensin rantatiehen saakka ja tasoliittymällä ilman eri tasoliittymää. Seuraava vaihe voi olla sitten Kasitielle ilman eri tasoliittymää ja esimerkkeinä vain, että mitä se vaiheistaminen voi tarkoittaa, jolloin voidaan sitten niitä rakentamiskustannuksiakin sitten niin kuin myöhempään aikaan siirtää osaksi ja tehdä esimerkiksi niitä rakenteita sillä tavalla, että ne ei kuitenkaan olisi hukkainvestointeja. Eli se on aika tärkeä juttu myös. Mutta selkeästi tämä Viikpyy niin näistä nousi niin se, että se on edullisin, mutta myös hyötykustannussuhteiltaan selkeästi paras. Här ser vi i denna mellersta spalten kostnadsförslag för dessa olika 4 alternativ. De här siffrorna är från den tiden då den här jämförelsen gjorts, 2016 ungefär, drygt 10 år gamla siffror. I dagsläget kan siffrorna vara annorlunda, men de är i alla fall jämförbara med varandra.
Och i högra spalten där är sen det här lönsamhetstal som i Vikboalternativet är den mest bästa, 0,64. Den börjar ju bli ganska nära ettan jämfört med det här andra. Så därför är det den bästa alternativet. Janne sa det också att en sak som leder till att vi har valt Vikboalternativet är det att i den alternativen är det mest lättast att bygga etappvis. Till exempel så att man först bygger från Sundumvägen till Strandvägen med en plananslutning och sen senare fortsätter från Strandvägen till riksväg 8 och kanske i tredje skede först de här trafikplatserna. Det är bara exempel om det hur det kan delas till olika etapper. Juuri näin, ja näitähän ei ole mitenkään mietitty vielä sen enempää, että viedään tämä yleissuunnitelma ensin tästä valmiiksi ja sitten mietitään, että missä pätkissä sitä jatketaan. Alltså den här etappbyggandet kommer att planeras senare noggrannare. Inga beslut om det har ännu fattats. No joo, tämä nyt on sama kalvo, mikä viimeksikin meillä oli täällä esillä. Pitää kysyä oikeastaan, että onko täällä sellaisia ihmisiä, jotka on ihan pelkästään suomenkielisiä? Okei, no sitten pidetään tämä kalvo esillä vielä. Eli tässä vielä kertauksena vähän, että miten tällaisen tie- ja ratahanke etenee. Tässä hankkeessa on tosiaan ollut tuo ympäristövaikutusten arviointi pohjalla, jossa nämä eri vaihtoehdot arvioitiin. Siinä kaikki, niin kuin muutenkin on todettu, niin todettiin nämä kaikki vaihtoehdot toteuttamiskelpoisiksi. Tietenkin siellä jokaisessa vaihtoehdossa on huomioitavia asioita, mitä sitten suunnittelussa täytyy huomioida, mutta kaikki todettiin toteuttamiskelpoiseksi. Ja nyt ollaan tuossa yleissuunnitteluvaiheessa menossa ja toinen yleisötilaisuus. Tämä yleissuunnitelma pitäisi nyt saada valmiiksi tässä vuodenvaihteen jälkeen. Ja sitten katsotaan, kuinka aikataulua ei ole sen jälkeen vielä oikein tiedossa tässä vaiheessa, että koska se hallinnollinen käsittely voisi alkaa, eli suunnitelma asetetaan nähtäville ja siinä sitten on mahdollisuus tehdä muistutuksia vielä ja sitten sen jälkeen, jos kaava-asiat ovat kunnossa, niin suunnitelma voidaan laittaa Traficomille hyväksyttäväksi, mutta näiden aikataulusta ei vielä osata sanoa, että ainakin Mustasaaren kunnan kaavoitusprosessin täytyy edetä ensin sitten maaliin, ennen kuin voidaan Traficomissa hyväksyä tuo yleissuunnitelma. Se täytyy olla valtuustossa hyväksytty se yleiskaava. Ennen sitä ei voida hyväksyä. Eli tässä vaiheessa en osaa sitä aikataulua sanoa. Mutta sen verran voidaan todeta jo nyt, että eduskunta on myöntänyt, en tiedä onko vielä muija kopahtanut pöytään, mutta kuitenkin on ainakin hyvin vahvasti tulossa rahoitus myös tuohon tiesuunnitteluvaiheeseen, eli seuraavaan vaiheeseen. Siellä on 500 000 euroa tulossa, eli siellä on niin kuin poliittisesti kovasti halua tätä hanketta edistää. Ja sehän on sitten sellainen vaihe, joka myös varmasti vie sen parisen vuotta ehkä tässä hankkeessa, kun on yleissuunnittelu pohjalla, niin menee vähän nopeammin. Mutta se on sellainen vaihe sitten, jolla jo voidaan sitä rakentaa, kun se suunnitelma on hyväksytty ja ottaa maat haltuun ja näin poispäin. Mutta sen aloittamisesta ei ole vielä tietoa ja katsotaan sitten, saadaanko sille koko välille sillä rahalla tiesuunnitelmaa vai ei. Ja sitten kun meillä on valmis tiesuunnitelma aikanaan, niin voidaan sitten ajatella, että hanke rakentaminen voisi alkaa, mutta tietenkään siitä ei ole mitään tietoa, että koska se sitten voisi tapahtua. Yleensä tänä päivänä tiehankkeet ei saa rahoitusta, ellei ole hyväksyttyä tiesuunnitelmaa olemassa.
poliitikot ei halua lähteä rahoittamaan sellaisia hankkeita, jotka ehkä ei sitten toteudukaan. Niin, suunnitelmat pitää olla hyväksyttyjä. Onko se tästä ruotsinkielistä diaa? On tästä, joo. Alltså, den här processen framskrider enligt den här siffran, eller bilden från vänster har vi först det här NKB-skedet som har blivit gjort tidigare och den innehåller olika typer av utredningar. Och följande skede är då utredningsplanen som vi jobbar just nu med, och den när den blir färdig och på påseende så kan den sen senare gå till Traficom för att godkännelse, men den kan inte godkännas i Traficom innan områdets detaljplaner och generalplaner är likvärdiga med planen, och det är en sån här väsentlig jobb som kommunerna måste se till att den fixas. Sen då planläggningen är färdig kan den fattas beslut om godkännande av utredningsplanen. Den kan ta flera år innan den är i målen, den delen. Men samtidigt när utredningsplanen är på väg till fastställelse kan man redan börja med vägplaneringen, alltså tredje skede, mellersta skede i den här bilden. Och Janne berättade just här att staten och politikerna har en viss vilja att framskrida det här projektet så att de har visat den finansiering för vägplaneringen, men ännu inte vet vi att när vägplaneringen kunde påbörja, men att det är i alla fall den tredje skeden sen som kan komma efter det här. Och med vägplanen, när den har blivit fastställd kan man den börja bygga. Men sen på byggandet kräver sen och tiden när byggandet kunde vara möjligt. Det tar tid. Vägplaneringen tar kanske en sådant projekt drygt 2 år tid, eftersom vi har en utredningsplan som lättar planeringen. Vissa delar har redan blivit gjorda, men att innan man kan börja bygga behöver man finansiering, och det vet vi inte ännu när finansieringen kunde komma för det här projektet. Joo, varmasti tuli hyvin saatettu. Mulla ei varmaan tässä vaiheessa muuta, että mennäänkö sitten suunnittelija esiintyy seuraavaksi. Det var allt som Janne hade här att berätta åt oss, och sen kommer planeraren och presenterar planen. Man suomeksi aina silloin tällöin sanoa jotain. Hej, jag heter Tero Hakkola och där är nu tränar. Mitt namn är Sari Kirvesniemi och de ses där. Don är inte på plats idag och Sari, vi diskuterar med Sari att jag ska ta den här presentationen idag. Eli mun nimi on Tero Hakkola ja tuolla nyt näkyy 3 nimeä. Don ei ole tänään päässyt paikalle ja Sarin kanssa me sovittiin, että mä vedän tämän esityksen, niin ei tarvitse vaihtaa mikkiä, vaan pystyy vetämään paremmalla rytmillä sitten. Ja meillä on nämä kaikki tekstit tässä suomeksi ja ruotsiksi, niin mä tuun puhumaan pääasiassa ruotsia, että sitten täällä oli muutama suomenkielinen, mutta jos jää epäselväksi jotain, niin tulkaa sitten esitysten jälkeen kysymään, voidaan käydä läpi jotain kuvia tarkemmin, niin saadaan vähän enemmän aikaa kysymyksille ja keskustelulle sitten tuossa lopussa. Så kommer att ta det mest på svenska det här och sen att det är mera tid sen till frågorna
frågorna och diskussion sen i slutet av det här evenemanget. Så från det här planeringsområdet, så det är från Murbrunnsvägen och Uttergalans korsning ända till Riksåttan, och det är cirka 14,5 kilometer lång och ny väg är cirka 12 kilometer från Murbrunnsvägen till Riksåttan. Sen den här planeringsprocessen, då det kom fram i det där, vad Janne och Mikko sa, att i det här utredningsplanen godkänns de grundläggande trafik- och tekniska lösningar samt de lösningar som styr följande planeringsskede. Och det följande planeringsskede, sen är det vägplaneringsprocess. Och de principiella frågorna som fastställs i den godkända utredningsplanen, såsom vägens ungefärliga läge och höjdläge samt blandskilda anslutningar, antalet körfält och vägtyp, de fungerar som riktlinjer sen vid utformningen av vägplanen, och man kan inte avvika väsentligt från dem. Och till exempel när det gäller bullerbekämpning, så det definieras behoven av bullerbekämpning i utredningsplan, men de här åtgärderna godkänns inte i det här skedet, det är sen i vägplanen. Sen lite om tidtabellen, så respons och åsikter kan lämnas in fram till 10 december det här året vid tjänsten planering av statens trafikleder. Och sen feedback kan också lämnas via e-post till planerarna. Och det har nu kommit via e-post och det har kommit via telefon också, att det är helt OK också sådär. Och målet att det här utredningsplanen då att det är i slutet av 24 eller början av 25 att den här planen ska vara färdig, och sen om den där processen som sa jag tidigare att det kan ta sen sin tid. Och den här utredningsplanen kommer till påseende det är början av året eller på våren 25. Att den där tidtabellen kommer att bli noggrannare lite senare. Och under påseendetiden kan man sedan lämna påminnelser om planen. Och NTM-centralen sen behandlar påminnelser när man gör eventuella ändringar i planen. Sen Transport- och kommunikationsverket Trafikon fattar ett beslut om godkännande som läggs till påseende och kan överklagas hos förvaltningsdomstolen. Sen lite vad har vi gjort efter senaste informationstillfället, så vi har bearbetat alla respons som kom in. Vi har justerat planen, sen justerat trafikprognosen, man har gjort bullerberäkningar och på basen av dessa ett förslag till bullerbekämpningen. Vi har gjort grundundersökningarna, och en del av de här sista grundundersökningarna ska göras sen under november. Vi har kollat den där vägens linje nu på hösten, så vi har gjort lite mer grundundersökningar efter det. Sen har vi definierat preliminära behov av grundförstärkningar. Och sen har vi gjort en preliminär kostnadskalkyl och sen gjort en bedömning av projektets effekter. På våren vi hade en sån här kartresponsenkät. Det var öppet från slutet av februari till mitten av mars, cirka en månad, 4 veckor. Och under den tiden gjordes cirka 380 besök till sidorna, och vi fick över 200 sådana här kartmarkeringar med skriftliga förklaringar att vad som kunde göras bättre eller vilka önskemål man hade. Sen fick vi då respons via e-post och via Trafikledsverkets system efter det här informationstillfället, och sen har det kommit under tiden
Och så var det på hösten och sånt att det har kommit nu feedback om det här planerna. Och sen responsen var överlagt bekymrad och inställningen till vägprojektet var mest negativt, åtminstone det som kom fram till oss. Och i ett stort antal kommentarer var man allmänt emot det här vägprojektet. Sen i närheten av bostadsområden, speciellt vid Bolagsvägen, så oroade sig i synnerhet barnfamiljer för trafiksäkerheten och man önskade sig låga hastigheter i närheten av bosättningen. Och sen i flera kommentarer oroade sig djurbrukarna för bevarandet av fåglarna samt försämrade förutsättningar för företagsverksamhet. Sen kom det också det här vägprojektens höga kostnader och kostnadskalkyl. Det lyftes upp i flera tillfällen. Sen markernas inlösning samt värdesänkningar bekymrade flera sparare. Det som fick flest de här enskilda kommentarer var sen om önskemålet om en rondell vid korsningen mellan Hamnvägen och Näsvägen. I det här förra infotillfället vi hade två alternativ. Ska det vara rondell eller en sådär stafflerad anslutning? Och det där rondellen fick ganska många röster. Sen det kom bekymmer om att förstörelsen av dämningar och sen bostadszoner och det här, hela dräneringen på det här åkerområdet, så det är en stor sak och vi har diskuterat med det här vad heter det nu, dränering? Invallningsföretaget, tack. Vi har haft diskussioner med de där också om dräneringen. Sen var det en oro för förändringen av kultur- och landmiljö, splittringen av bosättningar och bygemenskapen. Sen vägens bullerstörningar, sen påverkan av naturen och den biologiska mångfalden. Och sen var det också att man tog många gånger ställning till det här valet av alternativet. Att det här och valet skulle vara någonting annat än det här Vikby-alternativet. Sen trafikprognosen, så det har gjorts med tillväxtfaktorer enligt den nationella trafikprognosen. Och man har även tagit hänsyn till Vikby-Margårds vägförbindelsen samt markanvändningsprognosen i Vasaområdet. Och sen det har hittats nya fabrik i Vikby. Och trafikmängden för den nya vägförbindelsen är mellan 1200 till 2300 fordon per dygn. Och tyngdtrafiken skulle vara cirka 450 fordon per dygn. Och trafikmängden för planeringsområdet på den här Mörkrösvägen är mellan 5000 till 6500 fordon. På Strandvägen är cirka 5000 till över 6000 fordon. Och på Riksåttan är det cirka 4000 till 6000 fordon. Och där på kartan, så där på kartan syns det ungefär att var det kommer att vara den där trafikmängden, den största trafikmängden är sen där via Strandvägen och Riksåttan. Och sen också närmare Mörkrösvägen 1900. Sen lite de här utredningsplanens åtgärder. Så det här Hamnvägen, det kommer att vara en tvåfilig regionväg. Och den där tvärsektionen kommer att vara, man säger så det 9,7 meter, att körbanan är 7 meter bred.
från väglinjen till väglinjen och sen det är 1 meters vägrätt per sida. Det är tillsammans 9 meter och sen är det körbanan 7 meter. Hastighetsbegränsningen på hamnvägen är mest 80 km per dygn, men mellan Myrgrundsvägen och Näsvägen så det är 50-60. Där ligger den nuvarande Bolagelsvägen, det kommer att vara 50 och sen därifrån till Myrgrundsvägen det är 60 och sen från den där rondellen österut sen mot Strandvägen det är 80. Sen det kommer att vara cykelväg, det byggs bredvid hamnvägen mellan Myrgrundsvägen och Näsvägen. Sen det kommer 2 planskilda anslutningar, en vid landsväg 760 Strandvägen, det där landsvägen, och sen på horisonten det kommer en annan planskild anslutning. Sen det ska komma rondell i korsningen av hamnvägen och Näsvägen. Vissa tomtanslutningar kommer att tas bort. Sen vi har det i planen, det här Sundonbrun, att det ska förnyas. Och det där kostnadsberäkningen är cirka 50 miljoner nu. Att i den där tabellen som Janne visade det var 38 någonting, eller 32, att det har nu gått uppåt, men kostnaden har också kommit uppåt. Och i helheten att det är inte bara att planen har blivit dyrare, utan det är alltid när man planerar noggrannare och har alla åtgärder och sånt kollat, så det brukar gå lite uppåt. Och det här hela investeringarna har blivit dyrare. Eli tuosta kustannusarviosta toi on enemmän mitä siinä kalvossa oli, mitä Janne näytti, minkä mukaan hankearvio on tehty. Ja kustannustaso yleisesti on noussut tässä muutaman vuoden aikana. Ja samoin sitten monesti kun suunnitellaan tarkemmin, niin tulee tiettyjä pieniä detaljeja vastaan, mistä sitten tulee sitä hintaa aina jonkin verran. Mutta ei ole pelkästään suunnitteluratkaisuiden mukana tullut kustannusten nousu, vaan sitten on myös yleinen kustannustaso vaikuttaa. Voi sanoa, että se on huimasti noussut myös tuo Sundomin silta. Niin, ja den där kostnadsberäkningen har gått uppåt också på grund av det här Sundonbron. Att det är inte bara den vägen sen som har blivit dyrare. Eli Sundomin silta on myös tullut mukaan suunnitelmaan, mikä on vaikuttanut siihen kokonaiskustannusmäärään, että ei ole pelkästään se satamatien osuus tullut kalliimmaksi. Sen jag lite kartan, det syns också på de här veckorna, det kan vara att det syns bättre där på vägen än på det där uppe. Men jag går nu snabbt igenom det här, att ungefär vilka åtgärder kommer, och vi kan sen kolla noggrannare via väggar att vad har vi planerat hit. Men det här första kartan, så där syns det gångbana och cykelväg från Myrgrundsvägen till Näsvägen, och sen det kommer rondell i Näsvägens anslutning. Och sen till det här Myrgrundsvägen har vi gjort en sån här kanalisering, att det kommer en kanalisering dit och vänstersvängfil. Tuonne Myrgrundin tieliittymään on tehty myös kanavointi, että sinne tulee vasempaan kääntymiskaista. Ei ole teksteissä mainittu. Sen när man går lite vidare, så det här Munksmovägen har ändrats till en sån här stafflöjad anslutning. Det var redan tidigare så här, men det är ändringen från nuläget. Sen på Åkrarna, det här vägen kommer att vara på bank. Det här vägytan kommer att vara ovanför översvämningsgräns. Och det var någonting 2 meter och lite över att det där vägytan kommer att vara ungefär i samma nivå som de här invallningstida bankarna. Att det är sen en sån där bank på det där åkaren. Det kommer att vara så. Och det här åkrarnas dränering, det har tagits i beaktande att vi har kollat att där är det invallningar
och sen teknikerna där på åkrarna att det kommer in kring till det här tekniksystemet sen när vägen byggs. Tuosta tulvarajasta, niin tosiaan tie on suunniteltu tulvarajan yläpuolelle ja se on noiden penkereiden korkeudella suunnilleen yli 2 metriä, että siitä tulee tie olemaan aikamoista penkereillä. Sen när man går lite vidare så det här bron över Solfå så det kommer bara att ovanför de här översvämningsvallar. Och de där vallarna ska lämnas i nuvarande läge. Det ska inte komma någonting till de där vallarna. De ska bevaras i nuvarande läge. Sen där var ganska många sådana här lantbruksanslutningar och vägar och sånt som de går genom det här kommande hamnvägen. Så i ganska många fall har vi nu lämnat de här nuvarande vägförbindelserna som sådär fyrvägskorsningar, att om det kommer någon lantbruksfordon så de kan köra rakt över hamnvägen, att vi behöver inte svänga till hamnvägen utan de kan köra rakt över och fortsätta som det är ungefär i dagsläget. Man måste nu möjligen stanna och titta lite att det inte kommer någon fordon där, men annars det blir inte så stort bekymmer om det. Eli noista nykyisistä maatalousyhteyksistä, niin niitä ei tunnelihaara liittymistä tuossa näin, että pääsisi saamaan satamatien yli suoraan. Ei tarvitse pysähtyä siinä kesken kaiken. Ei tarvitse kääntyä satamatielle ja sitten kääntyä uudestaan. Sen kommer till Strandvägen och det här Strandvägens enskilda anslutning. Det kommer vara som 2-rampig anslutning. Att på våren vi hade 2 bilder där var en rampig alternativ och sen det var sån här 2-rampig alternativ. Och den där trafikmängden på Strandvägen är så stor att det är lite anvisningar så det är inte möjligt att ha en sån där enrampig alternativ där. Eli ranttiin ei taas liittymässä tulee 2-ramppisena. Keväällä yleisötilaisuudessa oli vielä vaihtoehtoja sen suhteen, että onko se 1-ramppinen vai 2-ramppinen. Ja toi rantatien liikennemäärä on sen verran suuri, että ohjeistusten mukaan ei voida tehdä 1-ramppista vaihtoehtoa tuohon. Sen hamnvägen går under Strandvägen. Och Strandvägen kommer att vara i ungefär sin nuvarande position sen. Det är det höjdläge. Rantatien tasaus tulee olemaan sellainen nykyisessä tasossa 100 metriä sitä oli. Sen där Tölvivik-vägen det ska avbrytas. Och det planeras en ny förbindelse från hamnvägen till Tölvivik-vägen. Det syns dåligt där men det är där i alla fall planerat. Sen det här sträckan mellan Strandvägen till Riksottan så det här hamnvägens linjedragning det har svängts lite att det går nu på södra sidan av det här Jordtramossen. Vi har diskuterat om det här linjen mellan centralen och kommunen och det har varit bättre position om man tänker helheten att det går där på södra sidan av Jordtramossen. Eli tässä Satamatien ja siis Rantatien ja Kasitien välillä, niin linjausta on vähän käännetty. Aikaisemmin se meni tuon Jordtromossenin pohjoispuolelta, mutta se menee eteläpuolelta. Linjausta on tarkasteltu kunnan ja ELY-keskuksen kanssa ja sitä linjausta ja on todettu, että tuo eteläpuoli on kokonaisuuden kannalta parempi vaihtoehto. Och sen är vi vid Riksottan. Här också hamnvägen går under riksvägen. Sen det här hamnvägens linje kommer norr om det som är naturskyddsområde. En del av anslutningarna mellan Blasila anslutning och sen Vikby industriområde. De kommer att stängas i det här fallet. Att det kommer de här ramperna, de här anslutningsfiler på riksvägen. Så det är en orsak att stänga de här anslutningar.
Och det ska sen göras en sån här enskild väg från hamnvägen till området på västra sidan av riksväg 8. Så att där finns hus i dagsläget så att de kan sen köra, komma bort därifrån. Och den här lösningen har vi också diskuterat med Korsholms kommun. Nu skulle det se bäst ut att varifrån de här skulle sen komma bort eller vart de skulle köra. Eli tuossa osa noista liittymistä tulee kasitiellä katkeamaan sitten. Syynä siinä on tuon eri tason liittymisrampit, että ramppien kohdalla ei voi olla liittymiä. Tästä ratkaisusta on keskusteltu sitten kunnan kanssa, että mikä olisi paras sijainti näille tieyhteyksille. Och en tvärsektionen så det är det där körbanans bredd 7 meter och vägens vägrenar 9 meter. Och sen i ställena vart man har bullerbekämpning så det där bredden är lite större. Så det där bullerbekämpnings vad det nu kommer, det var eller valli oftast eller vägg eller sådär bullerräcke som de hade tänkt så det tar några meter till det där utrymmet. Och sen mellan sektioner från 0 till 2000, alltså från Myrgrusvägen till det där rondellen, så det är också gångbana och cykelväg och Kiliremsans bredd varierar mellan 3 och 5 meter. Där var hastigheten 50 så det kan vara 3 meter och när hastigheten är 60 så det måste vara 5 meter. Det där Kiliremsan mellan cykelvägen och körbanan. Ännu lite från det här bullerbekämpning så det har föreslagits bland annat i Bolögarsvägen vid anslutningsområden vid Strandvägen och Riksottan. Och sen på de områden där det där 55 decibel överskrids, att det var vissa ställen var vi har sen bullerräcke visat. Och i den där kartan syns med den där Myrgrundsvägen också från den här hamnvägens anslutning ända till Näsvägens anslutning och Näsvägen, det där ena delen syns där. Men det är på grund av att vi har räknat det här nuläget och att kommer det att påverka den där hamnvägen till nuläget också på de där ställena. Eli tuossa kartalla näkyy nuo melulaskennat myös Myrgrundin tiellä Näsintielle asti ja sitten Näsintiellä Myrgrundin ja Satamatien välillä. Ja tuossa kun melua on laskettu, niin nykytilanne on otettu huomioon ja tuossa on tarkasteltu, että onko näillä välillä muutoksia sitten nykytilanteeseen. Sen de mest betydande konsekvenser så de här förbindelserna för tung trafik och specialtransporter förbättras. Förbindelsen mellan Vasahamn och Vika-Vasaområdet förbättras avsevärt. Utvecklingen av trafikförbindelserna stöder markanvändningen, verksamhetsförutsättningarna i närområdena som främjar den planerade markanvändningen inom industri, logistik och arbetsplatsområden. Den nya vägsträckningen kommer att leda till en splittring av det här öppna fält med landskapsvärde och bryta den traditionella bystrukturen särskilt mellan Vikby och Tölby och i Bybysmo. Minskningen av sammanhängande åkermarker försvagar jordbrukets verksamhetsförutsättningar och de mest betydande konsekvenserna för den byggda kulturmiljön orsakas av att den nya väglinjen bryter med den traditionella bystrukturen, särskilt just där mellan Vikby och Tölby samt i Bybysmo. Och sen det här ökade trafiken orsakar bland annat bullerolägenheter, vilket försämrar sen boendetrivseln i området.
Sen har vi ännu mer information, men här var vår presentationen och nu tycker jag att det är sen dags till frågorna. Om jag kommer ihåg rätt så blir jag tillfrågad i ett skede att ta emot frågor här. Men att, jag ska först fråga helt praktiskt, hur mycket tid har vi på frågor innan vi börjar se på kartan? Det var till 7:30 reserverat det här utrymmet, möjligen till 7:00 och sen halvtimme om man ska lämna till att titta kartan. Du var först. Ja. Jag undrar varför går inte att frakt på järnväg? Järnvägen finns ju redan. För jag talar med juristen och det enda som behöver göras är att höja på robben över järnvägen. I alla städer som har järnväg så fraktar de på järnväg. Ja. Niin, tässä tuli kysymys, että miksei rautateitse näitä tavaroita voida viedä. Mutta joku varmasti teidän puolta. No det är svar. Det har kommit det där. Ska jag svara till? Haluan Janne vastata? Eller, ja. Det är en övergripande fråga då, järnväg kontra landsväg. Det beror ju på vart tavaran ska gå. För att det ska gå, om man ska ha mycket tavara så en järnväg, ett tåg vill ha många vagnar fulla med tavara för att köra. Har du inte så får du inte köra dig. Och då är det alternativet att köra långtradare. Och hur många långtradare, vart ska en långtradare ska någonstans, annars ska någon annanstans. Då är järnvägen inte ett alternativ för att du ska ha jättestora mängder på järnvägen. Alltså jag menar ju till transportcentret till det bredvid flygfältet. Där kan du ju lasta upp från järnvägen till det transportcentret och därmed så kan de, istället för att det ska fraktas med långtradare och lastbilar och allt. Där kommer vi till den här frågan om just in time. Alltså de kan inte samla ett helt tåg full med tavara och köra en gång i månaden. Nej, men varenda gång båten kommer. Ja, men som jag sa så våra tåg kör inte sådana transporter med en vagn till exempel. Nej, men alltså jag menar, inte kommer väl en båt med bara en långtradare. Kommer ju med massor med stort. Och då kan det ju lastas på fler vagnar och därmed köras till det transportcentret där det får kryssas om till lastbilar och tåg. Jo, men du får ta igen att hur stora mängder ska till transportområdet, hur stora mängder från båten ska någon annanstans. Vi går vidare. Jag tyckte att det var en fråga, så var det där. Det kan hända att jag missar någon, men att, varsågod. Vi ska se om du talar högt så hörs det säkert. Jag hör i alla fall bra hit. Myrbrunnsbron, det är alldeles klart att det påverkas också av den här hamnvägen, men det är något som har kommit med nu. Och dessutom finns det på sätt och vis inte med i planen, men ändå ska det någonting göras. Vad är det meningen med? Och det visste man ju, Myrbrunnsbron är inte liksom riktigt bra för den allra tyngsta trafiken. Det är ju, så har det ju varit när sällen skulle komma så fick den komma via båt. Ja, det är en sak som jag har varit med så länge så jag vet inte bakgrunden. Myrbrunnsbron blev byggd 73 någonting typ. Och det här, nu när det börjar komma tunga transporter från Vaskvot som kör den här vägen ut genom Sundon så det är fel än Malax och Riksåtta. Så då, och det blev bara tyngre och tyngre. Och då gjorde Trafikverket och vi en sån här provbelastning att hur mycket kan vi tillåta på Myrbrunnsbron. Och det var nog inte lika mycket som det här räntor skulle ha önskat. Så det här, därför så, och den här bron börjar ju vara till året. Och det får de här planerarna komma med åtgärder för att det här
Då när vi funderar på det då med det här med räntor, så då visade det sig att något lätt att förstärka den här nuvarande bron, det var inte. Men att det skulle ha gått att göra med det här. Nu ska ni nog ställa mera frågor. Jag ser allt för få händer, men där hade vi oss en där. Tackar. Lyfta på nu bara. Jo, Stefan Tölix här. Jag representerar de drabbade. Jag ska börja med ett understöd till Thomas, för det är klart att i mån av möjlighet ska alltid järnvägsnätet utnyttjas, speciellt om det är befintligt. Det här, jag ska gå tillbaka till kärnfrågan annars. Det här, vi måste konstatera att hela det här projektet så saknar giltig miljökonsekvensbedömning. Den som finns är föråldrad och bristfällig och i högsta grad oanvändbar. Det enda som finns i grunden så är den uppdatering som gjordes våren 22. Men den gjordes inom en sluten krets där vi inte hade någon som helst insyn. Vi vet inte vem som gjorde uppdateringen och vi vet inte vilka bakgrundsdata som användes varifrån det togs. Det var hela tiden ett krav från vår sida att vi skulle delta i den här processen, men det förverkligades aldrig. Egentligen är det ganska förvånande att medierna inte har granskat den här biten i någon större omfattning. Och det här har påpekats i flera av de kommentarer och besvär som har inlämnats, bland annat från tillståndsmyndigheten också, Elcentralens och från Korsholms kommun och från ÖSB. Och nu har det kommit på tapeten lite igen när delgeneralplanen måste ändras för området om den här utredningsplanen för vägen ska kunna godkännas. Och det var första behandlingen i Korsholms kommun, så var den 24 oktober i år. Och formuleringen är så bra så jag tänker läsa den direkt ur protokollet. Det förblir oklart varför just Vigbyalternativet skulle vara mer fördelaktigt än något av de övriga utredda alternativen. I planhandlingarna framlagda våren och hösten 24 finns dock ingen analys av de region- och samhällsstrukturella fördelarna med nämnda vägdragning. Väldigt bra formulering. Vi får hoppas att Korsholm kör vidare på den här linjen. Och de saker som ju har förändrats och föråldrats allra mest så är framförallt de ekonomiska beräkningarna. Och som vi såg här nu då, det är fortfarande 10 år gamla siffror som används. Något uppjusterade enligt inflationen. Men det fungerar inte på det viset. Vissa saker blir dyrare och andra blir faktiskt billigare också. Så det är klart att vi behöver en ordentlig genomgång av de här sakerna förrän projektet egentligen kan påbörjas. Och så vill jag konstatera att när andra alternativ finns så är det faktiskt oförsvarligt att skära sönder odlingsområden och att splittra byar och lokalsamhällen. Tack. Jo, det är din tur, ja. Varsågod. David Stenfors, bor på Bolåkersvägen.
Jag har en fråga till er kring de här kostnadsberäkningarna. Att det där, jag har ifrågasatt dem tidigare, jag ansett att man kanske var lite förskönade de här olika alternativen. Vissa har varit kanske i lägre grad och andra i högre grad. Men en sån här väsentlig grej som kom fram här då, att Nybrunnsbron då inte har varit med i uträkningen där kostnadsbiten på den. Dock framgick här på det möte ikväll att var det redan på, jag kommer ju inte ihåg tidtabellen vilka år det var frågan om, men han sa den här igår att han har åtminstone känt till de här mätningarna ganska länge. Varför var de här kostnaderna för bron med i det alternativ på Vikby i uträkningarna och jämförelsen mellan olika alternativ? Är det återigen någonting ni har försökt försköna där till en bort att det ska se ännu bättre ut just det alternativet på Vikby? En ganska stor tilläggskostnad där som bara ni har glömt bort. Men det är ju skapligt då. Anders, Jo, vi har ingen skyldighet att ha 200 tons fordon på Nybrunnsbron. Vi är skyldiga att ha 76 tons räcka. Så att det att vi här planerar, vi tycker att det borde i alla fall göras för att dagens vindkraftstransporter från Alaskabron som vi klarar på sig nuvarande bro. Men att eftersom tiden går också, 10 år har gått sen det här miljökonsekvensbedömningen, så i något skede så ska det provförnyas. Och den här vägen kommer inte nästa år, knappast inom 10 år heller. Så vi måste ha den möjligheten också att ta med det här som det kan också vara så att en bron förnyas med normala vägpengar före handläggningen eller efter att handläggningen kommer. Det vet vi inte. Men det är som sagt, vi har inte skyldighet att bygga broar för eventuellt 200 tons transporter. Saanko mä sen verran? Joo, ilman muuta. Tuossa on mikkiä sen päällä. Mä nyt ymmärsin, että kustannuksista kysytään, että miksi nousee. Kustannuksissa ja sitten Myrbrundin silta, että miten se vaikuttaa tähän koko laskelmaan ja tähän niin kuin vertailuun myös, että kun on näitä eri vaihtoehtoja. Sen verran haluaisin tuohon kustannuksiin sanoa, että meillä on Ukrainassa sotakäynnissä ollut, kauan se on ollut 1000 päivää. 1001. Kustannukset on noussut hurjasti. Päällystyskustannukset on 4 vuodessa. Tänä vuonna päällystettiin meidän alueella 400 kilometriä, se maksoi 42 miljoonaa. Ja 20 vuonna päällystettiin 470 kilometriä, se maksoi 22 miljoonaa. Tänään päivitettiin yksi hankekohdista tällaista pienistä alueista hankkeesta tuonne poliitikkojen varten. Evijärven kiertoliittymä. Se on tätä vuotta 2022 ehkä ollut, kun on tehty kustannusarvio 850 000 euroa. Niin tämän päivän indeksillä se kustannus oli 1 250 000. Eli yli 40% on kustannukset nousseet. Se ei yksin niin kuin. Mutta se, että miten tämä hankearviointi tehdään, me ei voida kaikista vaihtoehdoista tehdä niin tarkkoja pohjatutkimuksia, suunnitelmia, että me saataisiin niin oikeasti todella tarkasti selville ne kustannuserot. Mutta ne parhaalla mahdollisella käytettävissä olevalla silloisella tiedolla ne määritellään varmasti, että niissä ei niin tietenkään pitää vilppiä harrasteta. Mutta ikinä me ei tässä vaiheessa saada niin sitä tietoa niin tarkasti, että me voitaisiin niin oikeasti laskea, että mitä tämän rakentaminen maksaisi tämän vaihtoehdon 10 vuoden päästä. Så har vi nästa fråga. Där, varsågod. Jo, Mattias Nyby är som stolt son och mor. Man får sätta det på det viset. Har en fråga till Tero. De har jämförelsen trafikmängd. Han glömde en väg i hans jämförelse, han har Bolåkarsvägen. Vad har Bolåkarsvägen för trafikmängd idag? Jämfört med vad hamnvägen kommer till ha.
I dagsläget är det väl ganska mycket mindre. Ja, hur mycket tung transport har vi på Bolåkarsvägen idag? Ja, tydligen inga. Ja, kan man köra 2-3 per dag kanske. Så har jag en fråga till stan. Som vanligt folk vill bygga på sina ägor, så kan det vara jättesvårt i Solblom i synnerhet. Man klagar mycket på till exempel på flygekorvar. Det finns här flygekorvar där man ei komma till gång. Marco, onko niitä varaviatoa? Jo, bra fråga. Det kan jag inte berätta. Jag vet inte saken så noggrant. Att finns här planläggningens representanter idag. Mutta täällä on Vaasan kaavuksen ihmisiä paikalla. Troligen inte. Så jag är inte medveten om saken. Kanske Anders vet. Så mycket vet jag att flygägarna finns ju presenterat nästan vad som helst där det finns mansbok. Och de här flygägarna har naturligtvis kartlagts miljökonsekvensbedömningar. Det finns inritade också där. Så det finns ju inte på åkrarna, det finns ju inte några flygägare, utan det är främst där mot vikområdet, där finns en vissa områden, men inte just där vägen. Men kommer det till ske en ändring då vanligt folk vill bygga då på sina? Det är förstås så typ statspolitik för bostadsbyggande. Hur mycket vill man till miljömyndigheterna, hur mycket vill man tillåta alltså undantagstillstånd för att bygga på ett område som inte är planerat. Och där vet jag att det är svårt. Nu har jag här är en fråga, men sen har jag inga andra på listan, så nyt kannattaa kyllä rohkeasti vaan nostaa käpälää, niin saa kysyä ihan mitä vaan. Varsågod. Alltså jag hör nog ganska bra faktiskt vad ni säger där bakom. Bra. Naja, det här med flygekorvarna, det finns också på andra ställen och det finns också andra saker. Och jag sekunderade det där att vi har inte hört någonting om den här miljökonsekvensbedömningen. Vi har inte hört någonting om gröna korridorer där vi bryter av vägar för vilte. Vi har inte hört någonting om biodiversiteten. Och vi har inte hört någonting om hur man i de här ekologiska kalkylerna får in värdet av de här byastrukturerna, värdet av en kulturbygd, värdet av människors väl och ve där de bor. Vad kostar sånt? Jämfört med vad man då tänker att wow, Giga Vasa och hamnen. Sen nästa så hör vi att de här ekonomiska kalkylerna ändrar hela tiden. Det är förståeligt. Men vi talar inte heller om landhöjning och att vi kanske har en väg som kommer när vi har svämmat över halva det här hamnen och de kan inte sen göra någonting åt vad de gör, eller att landhöjningen har tagit den eller någonting annat. Vi har hört att vi ska höja vägbank så att det kommer lika högt som invandringarna. Hur mycket mera buller ger vi den här? Har vi räknat på den? Jag hör väldigt lite uträkningarna för människors väl och det här. Och det skulle jag faktiskt vill ha. Vi går över till Kent här framme. Ja, täällä ganska mycket så jag tänker inte säga så mycket idag. Heter går från Solkos och politiker Sol. Ja, du sa nog ganska mycket där. Jo, jag sa mycket så jag tänkte inte säga så mycket. Men jag tänkte jag fick reda på här att man har gjort den här nya bedömningen eller ut det här, ska vi säga, beslutet och så vidare och gjort en ny utvärdering på de här alternativen. Finns den här utvärderingen att tillgå för allmänheten, för gemene man, för oss? Och finns det här beslutet så att det kan delges de som är intresserade? Det är egentligen min
osaklig fråga, för jag har inte sett det där någonstans. Jag kollar nog hastigt med vår planläggningschef, han har inte heller sett det här. Så jag hoppas att de här dokumenten nu finns att tillgå och att ni också kan ge den vidare till den som är intresserad. Sen den övriga kommentaren som jag har här, så är det intressant att se att de här kostnadsberäkningarna har ändrats och skillnaden faktiskt då mellan det här Viggo-alternativet, hamnvägen och tunnelalternativet, så är ju nu mitt i allt ganska litet. Och det som då i förra omgången när vi hade den diskussionen var ju det där att det som har fallit bort nu i den här utvärderingen, eller vi säger orsaken som man har lyft fram, vilka faktorer som det inverkar. Så då har man ju plockat bort helt betydelsen av att trafiken genom Vasa stad, eller att det ska vara någon påverkan på trafiken genom Vasa stad. Då när man inledde hela den här processen så var ju det en av de här tongivande orsakerna att man ville hitta ett alternativ, en lösning på den här ökande trafikmängden genom staden. Och då saknas den helt och hållet i det här och är säkert med verkligheten överensstämmande. Men problemet kvarstår. Trafiken genom staden ökar och de satsningar som man har gjort i Vasklot från Vasa stads sida gör ju också att trafiken ökar ännu mer. Så det problemet som man egentligen hela den här processen börjar med inte de stora orsakerna, så det har fallit bort. Men har man något alternativ till det där, det undrar jag om det kanske man kan vara intresserad av Sund, och det har inte egentligen så mycket med Solvot att göra, men just den här aspekten. Hur har man tänkt lösa det här? Jag noterar ju här att den bedömda trafikmängden man har längs hamnvägen, så det var ju någonting 1500 fordon per dag. Sundanvägen har många gånger mer, Strandvägen har många gånger mer. Genom Vasa så kör det 35 000, mellan 30 och 35 000 fordon per dag. Då kan man börja fundera, ska man då ändå sätta 50 miljoner på en väg där man kan transportera 1000 fordon per dag när man har ett problem med 30-35 000 bilar genom Vasa stad? Skulle det inte vara lite mera ändamålsenligt att försöka lösa det problemet än att bygga denna hamnväg? Så det är mina reflektioner, men min egentliga fråga så var kring det här att det finns den här nya utvärderingen och beslutet kring varför man har valt det alternativet. Finns det i dessa dokument att tiden går för mig och andra som är intresserade? Onko se hankearvio? Se on kyllä julkinen hankearvio. Joo, ei kyllä. Se varmasti voidaan laittaa. Så det som heter hankearvio finns en utvärdering som har 60 sidor, så det är naturligtvis ett officiellt dokument. Det finns inte någonstans tillgängligt så här? Jag tror inte det finns på nätet knappast, men det finns om man frågar och så får man om man orkar läsa 60 sidor. Så det orkar vi nog. Men det här just det här med att det står nog där att det tar delvis bort trafiken. Alltså det är vi som ska från hamnen och det hållet inte vägen går, så vi kommer ju bort. Men jag har sagt att Vasa stad att jag har all möjlighet att förbjuda tung trafik på Vasasplanaden från Järnykten till hamnen, om ni vill. Hörru, nu är faktiskt... Du har någon fråga? Jo, varsågod. Den här hamnvägen kommer ut till riks 8. Så då jag tror jag klarar mig då jag har så bra ljuden. Går inte till göra en rondell där vid riks 8. För därifrån så kommer ju säkert 60 kilometer till Bergell när det närmar sig industriområdet för Korsholm. Och nu har ni en massa sådana svängar där som är helt kanske onödigt. För om man får till Tammerfors så möter man ju 2 rondeller och har inga problem. Och jag själv har jag kört långtradare så jag känner till lite vad jag pratar om. Tack. Jag tror att de där 2 rondellerna mot Tammerfors som är borta faktiskt. Det finns inte mera. Alltså den här riksvägen har flyttat, det går inte genom Hämeenkyrkan och mera, den går förbi. Så att vi har ju som målsättning att på riksvägen ska man inte ha rondeller annat än om man kör genom någon riktigt typ Kalajoki, där finns inte så mycket alternativ. Men att när ut på landsbygden ska man inte ha på något vis det här rondell för det stör den tunga trafiken att köra på riksvägen. Vi måste bromsa in och accelerera på nytt.
Visserligen rondellen är bra och de ställen de passar. Nu är det faktiskt ingen som har bett om orden. Där kommer en fråga till. Varsågod. Vi ska se om vi klarar oss utan mikrofon. Så får det lite snabbare. Stefan Holmström Hidby. Idag nyss om att det har blivit en ändring i dragningen från det där Strandvägen till riksåttan. Och då har det blivit så att det inkräktar på privata skiften, fast kommunen har ganska stort område som ska hållas på. Och att man har gått på södra sidan om Jordbråmossen istället för på det där norra sidan. Det här är på en ganska utpåse och så har det väldigt stora hinder som förorsakar den där förändringen i dragningen. Har vi någon som kan svara eller vill vi från kommunen till och med? Säkert från Rambo. Rambo, varsågod. Miksi se muutos tehtiin siellä Juutturamossa? Niin on se aika tuore juttu. Joo, se muutos. Den där ändringen har gjorts eftersom i första skedet den där väglinjen gick en del över Juutturamossen och nu kan vi undvika det där hela mossan. Och sen när man tänker helheten så det där Vikbyområdet eller den där anslutningen till riksåttan så det var lite bättre när det är mera söderut att om man tänker här planläggningen och markanvändningen vid riksåttan så det är mera möjligheter när den där anslutningen är mera söderut. Och sen nu den där vägen det går inte över åkrarna där utan det går på en lite fastare plats där mellan åkrarna. Och det var diskussion också. Vi hade en tillfälle vid de här markägarna så det kom kommentar att det ska vara bättre att vara mera söderut därifrån också. Att de här sakerna har varit orsaken att vi har tagit det söder om Juutturamossen. Och sen också om man tänker ännu mera vidare så om i någon kommande att om man vill ha den där vägen, att den där hamnvägen skulle fortsätta mera österut sen mot Karkmovägen och det där Helsingpula i hela den där nya sträckning så när den här anslutningen är mera söderut så det är bättre linje till om man tänker det där möjliga fortsättningen. Nu har jag inga... Där kommer jag ifrån. Nu, det var alert och klockan började ungefär 7 också så det sista var leder. Vaksaalpöydän delägare Sortövil invallningsföretag. Det här har när kommer 90% er och ni kommer till lösa det här med invallningen och det här den här så att säga dräneringen. Och sen andra frågan. Kommer den här vägen på de här åkermarkerna bli så att säga pålar för att vi ser ju till exempel i Seinäjoki hur mycket den har sjunkit. Vi ser motorvägen hur mycket den har sjunkit jämfört med den här bron över Kuuleå. Så att han kommer ju inte vara så att säga över den här bestämningsnivån på länge om inte den är pålar. Dessutom tycker jag att det är märkligt att det här, man ska göra en sådär hög, det finns ju alternativ att göra en vägbank över Södra Stadsgärden. Tack. Visst har vi haft diskussioner med David och Fredrik om de här invallningssaker och planeringssaker. Jag vet inte om vi haft sen diskussioner men efter det, men istället på sommaren eller efter sommaren har vi haft möten och jag har haft diskussion med eller sekreterarpost till Fredrik och David om situationen hur har det gått vidare. Den här banken, geotekniska planerare tänkte först, eller åtminstone de har tänkt stabilisering dit på de där åkrarna. Men den här planeringen, det ska, när det går sen till vägplanering så det ska planeras noggrannare ändå. Den där dränering som vi har diskuterat, möjligheter att vaska ut bara behöver man tågstationer också på norra sidan av hamnvägen. Det är en möjlighet att ha tillräckligt stora trummor där att även om vi ska sjunka så att den där nivån är tillräckligt hög att vattnet kan flöda.
vi hade tänkt om de här möjligheter, men det där noggrannare planen att hur ska man planera och bygga vägen, så det är sen i nästa skede att nu tittar vi de här konsekvenser och tänker möjligheter, men vi har inte färdiga planeringar ännu i det här skedet. Men det är tänkt, det är möjligt att ha pumpstationer norr om den här hamnvägen och sen tänka det här hela planeringen att man ska svänga det lite annorlunda som det är i dagsläget. Så att det ska funka också i fortsättningen. Jag kompletterar lite. Okej, men jag kan ta det. Tar du det? Ja, de här sättningarna. Jag var med där motorvägens förlängningen byggdes. Och då bestämdes att vi ska inte gå annat än Tobybro. För att det är jämnt tjockt lager så sättningarna kommer att det kommer inte att störa en motorväg med 10 gånger mer trafik än den här hamnvägen har. Så tog vi den slutsatsen att det blir billigare att nu och då på båda sidor av Tobyåbro det här fylla på lite. Så det här, och där visar vi att hur länge har det varit där motorvägen? 30-40 år. Så det här, men det är bra för att det sätter sig jämnt. Så grunden är jämnt, mjukt och djupt. Får jag kommentera där? Ja. Alltså, min frågeställning var ju så att säga att planeringen ska funktionera i framtiden. För om man ser till exempel i Seinäjoki till den här nya dragningen som är där. Vägen är ju så mycket så att åkrarna på sidan om de blir över en väg. Att då funkar ju med dräneringen. Jag vet inte om jag fått något klagomål på dräneringen härifrån. I synnerhet inte har jag fått klagomål från motorvägens dränering. Vi är ju med. Jag har diskuterat med avlidne Evert Lygold tiden på 90-talet om det här invallningsföretaget. Och jag sa att naturligtvis går vi med och det här för att hålla området torrt. Vi har något vatten där på motorvägen och invigt så att det här vi är med där. Det är inte nytt för staten att med sin anbud. Och det här är som kommer fram sen först i vägförrättningen efteråt när man talar om ersättningsanspråk och sånt. Så det här i det skedet så sa vi att man lantmäteriförrättningsmän att gjort det genom medvetande och beredda till att alla går anden för att hålla det här området torrt. En fråga hade vi här framme. Ja, när vi talar om dräneringen och dylikt. Det är ju lite för sent när vi kommer till det skedet att vi ska börja ersättningar för vi måste ta hänsyn till dräneringen och invallningsföretagen nu i förväg när man planerar. För annars så går det nog helt fel. För vi kan inte ränka de där åkrarna på sidorna om den här vägen, om den kommer här. Så är det vi har försökt föra fram nu och diskutera med er också att vi ska planera det här skedet då om den här vägen förverkligas. Att vi tar hänsyn till och inte vi ska behöva betala ersättningen när det går fel. Sedan har jag en fråga till angående den totalkostnadsförslagen. De är 50 miljoner med Mygrosbron i dagsläget. Men är de här rondellerna med som är vid Strandvägen och Riksåttan i det där 50 miljoner, då kommer det ytterligare på. Och sedan, som Janne nämnde här i diskussionen, så sa han att det var godkänt för vägplanen till Suunnitelman hyväksytty siellä eduskunta. Och vad heter det, betyder ju att vi har fått pengar till planeringen, 1,5 miljon för vägplan. Men då sa ju också att när vi beviljar pengar till vägplan så har de godkänt resten också. Det är normal kutym. Är det så? Alltså det här är väldigt ovanligt att riksdagen ger pengar till planera vägar inom viss väg. De gav oss pengar till det här. Gör den här utredningsplanen klar efter att vi gjorde ett avbrott efter miljökonsekvensbedömningen och konstaterade att det finns inom området det här samstämmighet. Men då kastade de 500 000 euro i handen på oss och sa slutför planeringen. Så vi egentligen gör ett uppdrag åt våra rikspolitiker. Och nu tycker de att det här går ju bra. Och nu har de kastat fram 500 000 för att vi ska fortsätta med en vägplan som är nästa skede. Så vi fortsätter vårt uppdrag åt det här riksdagen.
Vanligtvis kommer några pengar till planering från Trafikministeriet och Trafikledsverket via det. Nu är ju också min magkänsla att när man går några år framåt i tiden så inte det är 50 miljoner man talar om, utan då talar man om någonting som är ännu mer, att det kommer ju till i planeringen hela tiden och så det är ju sankmark och så vidare, så det kan man nog liksom räkna med, skulle jag nog våga påstå här. Nu har jag inte några andra frågor egentligen, där kommer en fråga till, men att jag tänker att nu har vi ju som vi funderar, som jag också sa där i början, att det kommer många frågor här, men att just det här etappvis förverkligande så är ett slags frågetecken såklart hos oss. Jag förstår bra att det är på det sättet att när man försöker få pengar från staten så är det lättare om det är lite mindre summa och då blir det en viss etapp. Såklart det är liksom ganska enkel logik i fråga om det. Men just det där när man försöker få den där helheten liksom för det här att man skulle kunna röra sig runt hela Vasaregionen, så det är ju klart att det är ju helt andra pengar det handlar om, att då talar vi om hundratals miljoner naturligtvis. Och det är ju den helheten som är kanske liksom ett alternativ då i så fall, att det här etappvisa så är, liksom ger inte samma resultat. Men nu har vi en fråga till här när vi kör på med den. Kan jag få mikrofon? Ja, David Kjellvik. Jag är ordförande för det här Österbottens producentförbund som egentligen byns förening. Ja. Sedan sitter jag också med i ordförande för Södertäljes anläggningsföretag, så jag är jordbrukare. Jag har alltså frågor, eller ett par frågor. Så här, om man höjer och lämnar vägbanken någonstans så blir liknande som invallningarna, så kommer det antagligen bli mycket bredare väg än om man pratar om att om asfaltytan är 9 meter. Så det där kommer man höja upp på 2 meter i luften, så blir den nog ganska bred. Sedan har vi åkeranslutningen som ska gå rakt över där ganska nära. Så och på båda sidor väganslutningar som går till åkarna. Vi ska också höja upp vägfält och minst 2 meter. Så hur bred blir hela vägbanken där som inklusive diken och allt? Du kan ta mikrofonen där. Inte kommer det 30 meter farligt. 9 meter vägbredd och slänter, 1-3 på var sidor, 2 meter djupa diken och slänter på andra sidan diket också. Nåja, det är deras svar. Cirka 20 skulle jag säga. Måste kolla det noggrannare. Ska se. Ja. Men har du någon slags känsla av hur ungefär borde det i så fall bli? Jag skulle säga 20, lite över möjligen, men det är både det ena sträckan, ja, det är sant att det där banken kommer att vara bredare. Nu har vi diskuterat eller sagt om i de här tvärsektioner vad det där utan kommer att vara. Att det varierar ju, om vi har stor bank så det är bredare, och om det är skärning så det är också bredare i vissa fall. Det är bara det där 9 meter om vi är vid någon skärning. Men det där vägområdet och det där hela, det är sen i vägplanen att vart man kollar det där vägområdet och det där, hur mycket det kommer att ta mark sen. Då kollar man det noggrannare. Bara kort kommentar. Jag tycker det låter som det skulle vara billigare till inte köra dit hundratals eller tusentals kubikmeter med grus och la banken, utan köpt 2 pumpar dit ut på yttre sidan då istället. Och kanske inte göra så hög och inte få så det att så förstör ju landskapet i någonting som är 2 meter högt. Det ser man ju över vallarna nu heller. Vi måste i alla fall ha det här konstruktionslagret i vägen. Att
inte heller klara att vi börjar skära den där marken där borta sen från den där kuiva kuorikerros om det finns någonting sånt så inte det heller klarar att skära allt sånt bort. Och sen om det är de här, vad heter det, sulfidisavia eller någonting annat om det finns, så det kommer sen problem med sånt också om vi börjar skära mycket mark där. Att nu är det lättare att bara bygga det på det där dit och det kommer stora fordon så det måste bära tillräckligt mycket och det behöver sen konstruktionslagare att vi i alla fall kommer att ha en bank där. Nu ska vi faktiskt gå över till kartorna, men jag kan bara fråga er här ändå att efter det här, alltså, om ni har liksom frågor eller kommentarer som ni vill ge efteråt skriftligen, finns det en sån möjlighet och vart ska de vända sig? Fanns det en bild där? Ja, det är slutet. Det här är inte sista där? Nej, det är första. Tack, står det här. Första. Laitoksessa sai sen näkymään oli yhteistyökkoon. Ja. Just det, här har vi då kontaktuppgifter som man kan vara i kontakt såklart om man har kommentarer efteråt. Eli tässä on yhteystiedot niihin, joihin voi olla yhteydessä sitten jälkikäteen myös, jos on lisää kysymyksiä ja kommentteja. Ja nyt siirrytään nyt ihan katsomaan näitä karttoja. Nu börjar vi se på kartorna och säkert så Rambols personal som kommer att svara på frågor och också från statliga myndigheter och kanske någon kommunal myndighet kan svara på någonting. Eli tässä on eri asiantuntijoita, jotka voivat vastata kysymyksiin ja kysykää rohkeasti sitten vaan. Tack ska ni ha.